Nu är det pep-talk här. De andra lagen har gett sig iväg. Nu ska de upp för backen och ner för backen. Upp för backen, ner för backen. Så det här kommer bli riktigt tufft. Så Leffe, första lag i mål vinner. Nu har de alltså slagit ihop de andra tävlingarna och det blir som en jaktstart kan man säga. Ville, hur känns det hittills? Ja, det känns. Gör det? Första året ofta när man kommer brukar det vara ganska tufft. Men det ska det vara. Det viktiga är att du hela tiden ger 100. Bra, Ville. För att få bra tempo så kör det sista man hela tiden, går ju fram först i ledet. Som cykel, va? Hur länge ska de dra? Alltså, hur många sekunder innan de byter? Det försökte igår också. Någon minut kanske. Ska man dra? Är det dags då? 30 sekunder. Kör hårt nu. En fot i marken hela tiden. We'll be back. Nej,